prata om hur rasismen tar sig uttryck och hur det här måste bli politiska frågor. En internaliserad förståelse om hur världen ska se ut eller hur det ska fungera. Välkommen Kitimba Sabuni, samordnare för Afrosvenskarna Riksförbund. Välkommen till det här programmet. Tack så mycket Adrian, väldigt roligt att vara här. Mm. Vi tänkte ta ett samtal kring olika frågor gällande bland annat afrofobi. Ja. Först och främst vill jag ramma in det här, framförallt rasismen mot afrosvenskar. Och det har hänt en hel del kan man säga, händelser genom tiden här i Sverige. Jag ska nämna några få framförallt för att ramma in och förstå det här, att det här är någonting som har blivit någon sorts system. En våldsam system gentemot afrosvenskar. Till exempel redan 1995 mördades den 18-årige Gerard Bejo, asylsökande från Elfenbenskusten i Klippan. 1992 lasermannen gav sig också på somaliska föreningen i Stockholm där han sköt två personer där. Mellan 2008 och 2014 ökade anmälningar med afrofobiska hatsbrottsmotiv med 41%. Det hände också inte för länge sedan, i april 2012, den dåvarande kulturministern Lena Adelsohn Liljeroth som skar upp en tårta som föreställde en svart kvinna på en konstutställning. Hon skar även i kvinnans underliv samtidigt som hon skrattade. Så, och Afrosvenskarna Riksförbund krävde då ministerns avgång. Och vi kommer att komma in lite mer i just kanske i den händelsen. Samma år tvingas somaliska familjer fly från sina hem i Forserum efter upprepade trakasserier. 2011 sker en slavauktion på en studentfest i Lunds universitet som också anmäldes. 2013 misshandlades en pappa, Yusufa Salah, som var tillsammans med sin ettåriga son på en promenad i en lekpark i Malmö. Här var även vita kvinnor som utsatte honom och hans son för fara, för livsfara. Och 2015 mördades på Kronans skola i Trollhättan tre personer, varav en av dem en minderårig barn, 15-årigen Ahmed Kassan. Jag säkerligen missar här väldigt många andra händelser som har påverkat den afrosvenska community kan man säga, eller befolkningen i Sverige. Hur kan vi förstå det här? Hur kan vi stå afrofobi i Sverige? Ja, jag måste säga, när jag lyssnar på dig gå igenom de här händelserna på det här sättet, så till och med för mig som jobbar med det här egentligen dagligen, så är det en påminnelse om varför vi gör det här. För ibland i Sverige så kan man bli så ifrågasatt när man väljer att kämpa mot rasism i form av afrofobi. När man väljer att ifrågasätta white supremacy, vit överhöghet, på det sätt som vi försöker göra, för något som inte finns. Men jag tycker det var bra när du försöker beskriva det här som ett system. Någonting som sker systematiskt, saker som hänger samman i det. Och det visar sig väldigt tydligt i mordet på Gerard Bejo, 1995 redan. Att det som var speciellt med det här mordet, och varför det var ett rasistiskt hatbrott förstås, det var ju att om vi tittar på den unga vita mannen som gjorde det här mordet, så fanns det ingen ånger hos honom. Och den här bristen på ånger var i alla fall inte i min mening framförallt någon produkt av någon sån här psykologisk avvikelse. Den var en produkt av ett sammanhang där också människor på orten i Klippan
inte heller upprördes på rätt sätt egentligen över det han gjorde. Jag minns fortfarande hur det var på något debattprogram när en del personer från Klippan fick komma till tals och sa att men vadå, det här hade aldrig hänt om inte de svarta hade kommit hit. Så det fanns en... Du vet att han låg i en buske under 15 timmar och människor gick förbi och exakt. Gjorde ingenting. Exakt, exakt. Så det här är inte bara en mördare utan ja. Det är en hel ja. Sammanhang, en hel ja. Samhälle. Ja. Så det fanns en idé om att han hade utsatt Klippan bara genom sin närvaro. Och jag vill med detta inte säga att Klippan i sig är något specifikt i Sverige. Nej. Jag försöker säga att afrofobin är ett system där svarthet och svarta människor i Sverige, i samhällshierarkin, i rashierarkin, om man så vill, har en permanent plats på absoluta botten. Och även de som säger sig vara mot rasism kan inte ta en debatt med mig om att det inte är så socialt, ekonomiskt, kulturellt. Titta på hur vi lever, våra inkomster, våra livsmöjligheter, vår livslängd, våra barns betyg i skolan. Varför är det vi som bor i hyresrätter till ungefär 80% när den stora majoriteten vita svenskar bor i bostadsrätter som ökar i värde och så vidare och så vidare. Alla de här sakerna bekräftar det som vi med teorin om afrofobi försöker göra gällande, det är att svarthet är absolut underordnat i Sverige. Och när man har ett system som det jag beskriver, där svarthet degraderas socialt, ekonomiskt, kulturellt, så är det inte konstigt heller att svarta liv värderas lägre och att människor kan agera med våld ytterst för att placera svarta människor, sätta dem på plats så att säga. Så det är i den kontexten man måste förstå afrofobi. Och det här gör inte Sverige till ett unikt fenomen i världen. För du kan gå var du vill i världen. Vi lever i den postkoloniala världen som är en produkt av europeisk expansion som börjar med annekteringen av Amerika och folkmordet där och den påföljande då tvångsförflyttningen av kidnappade afrikaner som fick tjäna som slavarbetskraft. Mm. Och ur de här historiska händelserna så har vi den moderna rasismen där svarta människor helt enkelt av nödvändighet, av en slags kapitalistisk nödvändighet kanske man ska säga, är placerade på botten. Och det är det som nu tas uttryck i Sverige också på det här sättet som på alla andra ställen egentligen. Mm. Ja, men hur alltså... Begreppet afrofobi, för att fenomenet afrofobi, vi ser dem i de här exempel, det förekommer, det kommer att fortsätta säkerligen förekomma trots motstånd. Och vi kommer att komma in i den från politik framför allt. Men hur kommer afrofobi som begrepp in i? För att alltså innan, det var inte så känt själva begreppet afrofobi under låt oss säga, decennium 90-talet. Mm. Mm. Hur? Ja, så saken var den, vi har ett fenomen, vi har en verklighet, men vi har ingen benämning för det. Ja. Och det är alltid ett problem om man ska vara en aktivist som vill bekämpa ett fenomen när det inte har ett namn. Med andra ord, om det inte har ett namn kan det inte konceptualiseras och då finns det egentligen inte. Så det var någon i början på 2000-talet som jag blev väldigt aktiv i de här frågorna. Jag hade växt upp i den här organisationen Afrosvenskarnas Riksförbund ska jag säga. Men i början på 2000-talet så då började vi engagera oss väldigt mycket kring frågan om rasism. Mm. Och just den specifika rasism som drabbar afrosvenskar eller svarta svenskar. Och vi hade inget namn för den. Och vi var flera stycken som reflekterade mycket över det här. Och vi var med också i en organisation som heter Centrum mot rasism. Och vi kunde ju konstatera att diskursen hade förändrats. Man pratade inte längre om bara rasism, man pratade hellre om rasismer. Begrepp hade lanserats som antisemitism, det hade funnits länge, men också antiziganism eller antiromanism. Mm. Vi hade begrepp som islamofobi. Och vi såg att det fanns en stor lucka för att vi menar att det finns en specifik rasism i världen och i Sverige som drabbar svarta. Det är en specifik erfarenhet att vara svart i en
ordning som den svenska, som präglas av en rasmarksordning eller rashierarki. För även inom ett samhälle då som det svenska, där white supremacy råder, vit överhöghet, som är en ordning skapad där vithet är överordnat, men där andra raskategorier så att säga hamnar på olika nivåer. Ja, och där svarthet, skulle jag säga, är längst bak. Och även rasifierade människor, som rasifieras neråt, internaliserar det här också. Och kan i någon mening känna sig, okej, jag är i alla fall inte svart. Och vara med i den här underordnandet av svarta. Men som i grund och botten ändå är en produkt av vit överhöghet. Mm. Men vi hade inget ord för det här. Och då så måste man jobba med olika förslag. Vad ska vi kalla det här? Ska vi kalla det antisvart rasism? Ska vi kalla det afrofobi till exempel? Och vi landade i afrofobi. Det kändes, men det var ett begrepp som användes i USA framför allt. Ja, precis. Vi har inte kommit på det här begreppet, det ska vi säga. Nej. Utan det har funnits olika begrepp genom åren. Mm. Och vi tittar på dem, deras historia går tillbaka nästan 100 år. Men det har liksom inte skulle jag säga, för den tiden när vi tittar på det här också, verkligen att det hade kommit igång och verkligen börjat användas. Men afrofobi var någonting som användes mer och mer så internationellt. Och vi tyckte att det passade rent språkligt i Sverige gick att använda. Och vi lanserade det här på ett årsmöte som Center mot rasism hade 2006, om jag inte missminner mig. Och det var en motion där vi menade att förutom antiziganism, antisemitism, islamofobi och homofobi, så borde Center mot rasism också specifikt uttalat ägna sig åt att bekämpa afrofobi. Mm. Och det är intressant hur det här mottogs då av Center mot rasism som plattform, som faktiskt var navet av svensk antirasism. Att det var en sån skepsis. Och CMR dominerades ju, skulle jag säga, egentligen av vita antirasister. Det var ju massa organisationer i civilsamhället och de tyckte inte att det behövdes ett speciellt begrepp för rasism mot svarta i Sverige. Utan jag fick höra sådant som att nej, men rasism i sig omfattar ju det här begreppet, så det behövs inget nytt. Men det var styrelsens åsikt och några vägande organisationer. Men när det togs upp på årsmötet så pläderade vi för det, och det var liksom till CMRs kredit att det här röstades igenom på årsmötet mot styrelsens rekommendation. Och det var historiskt på många sätt, för därifrån till där vi är nu, där afrofobi som begrepp faktiskt instrumentaliseras, operationaliseras av våra myndigheter, till exempel som Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, som ger ett årligt bidrag för organisationer som vill bekämpa afrofobi. Mm. Eller till exempel Brottsförebyggande rådet, som kategoriserar hatbrott som afrofobiska och så vidare. Eller när vår statsminister i sin regeringsförklaring säger att afrofobi är någonting som regeringen ska bekämpa. Mm. Det är ett synliggörande som är en produkt av det här hårda arbetet som inleddes på det här årsmötet på CMR. Mm. Ja, det var en tid alltså mellan 2000, när det öppnade CMR egentligen, Center mot rasismen, 2004 och 2000, ja, när du sa 2006. Det hände ganska mycket. Jag kommer ihåg också, det var en hel del frågor kring, inte bara afrofobi, men också islamofobi var också ganska mycket på tapeten på den tiden. Mm. Jag var lite vid sidan av på den tiden där. Men hur är läget nu? Alltså hur, du sa att alltså det tas emot av flera olika myndigheter. Det finns anslag som man kan söka också gällande frågor om afrofobi. Hur går det? Alltså, finns det, för att alltså från att ha projekt, ja, till att det blir en politik. Mm. Ja. Mm. Mm. Hur ser du den överföringen? Kommer vi att kunna ha, och kanske vi kommer att ta upp det senare, men kommer vi att kunna se politik som riktas antirasistisk
och mot afrofobi, och islamofobi, etc. etc. För att vad som det ser ut nu i alla fall, det finns vissa förslag, men det finns inte en uttalad politik. Nej. Och jag tror att först och främst så man alltid stanna upp och ta in de segrar man faktiskt har. Det är en seger att det officiella förnekandet av afrofobi som fenomen, den tiden är över. Sen det här inofficiella förnekandet eller den här institutionella trögheten att anamma det här och operationalisera det här, det är en kamp som vi förstår kommer ta mycket längre tid och som kräver en hel del aktivism och tryck från inte minst den afrosvenska communityns sida. Och sen så finns det i Sverige ett väldigt, väldigt långtgående motstånd mot att acceptera olikhet. Olikhet i erfarenheter, olikhet i hur vi rasifieras och så vidare. Det mest antirasistiska man kan göra i Sverige verkar vara att säga att rasism är korkat och dumt och vi ser inte hudfärg. Och så har man löst rasismen. Hellre än att adressera rasismen och därmed samhället sådan den är, prata om hur rasismen tar sig uttryck, hur hudfärg eller ras spelar roll i Sverige och hur det här måste bli politiska frågor, hur det ska bekämpas. För ytterst är rasismen en politisk fråga. Det är inte en fråga om attityder eller vita människors dåliga samveten, vita människors tro att någon kanske tycker att de är rasister eller att bli kallad rasist eller inte bli kallad rasist. Vi måste ta de där vita känslorna och lägga dem till periferin, för det är inte det handlar om. Utan det handlar om icke-vita människors levnadsvillkor och hur de, och vita människors levnadsvillkor också för den delen, och hur de påverkas av att vi lever i en rasmaktsordning där vissa premieras och vissa diskrimineras som ett resultat av att världen inte är färgblind. Mm. Nej, precis. Och där det, för att det, alltså det verkar som att inom politiken eller inom frågan om rasismen generellt, som du säger, det handlar om att för den vita majoritetsbefolkningen i alla fall, det blir en fråga, en moralisk fråga. Mm. Man ska rent moraliskt inte vara rasist på grund av att man har en etik, etc. etc. Mm. Men för den icke-vita eller för de olika rasifierade grupper i Sverige, och rasifierade som inte vit, menar jag, det blir en politisk fråga, en ekonomisk fråga, en social fråga, en säkerhetsfråga, en hälsomässig fråga och så vidare. Ja. Så hur kan vi, vad är det vi behöver göra för att alltså, fortfarande ligger vi på deras diskurs? Just det. Just ja? Just det. Alltså, det är som att vi kan inte komma ifrån allt, att det här är ingen moralisk fråga. Nej. Visst, moralen är en del som i allt annat, men det är inte det centrala. Mm. Jag tror att som alla underordnade människor så har icke-vita svenskar, inte minst afrosvenska, socialiserats in i att hela tiden försöka tillmötesgå eller bekräfta och bejaka dominerande gruppers känslor. Känsla av att känna sig bra till mods. Och därför ställer vi också upp på den här moraliska diskursen kring rasism, och det är det vi måste upphöra att göra. Vi måste bli liksom väldigt tydliga att vad rasism handlar om är sociala och ekonomiska villkor. Och så länge vi inte tar det dit så kommer vi liksom inte kunna få till stånd den här förändringen som vi efterlyser. Men och där det är för att alltså det här alltså vi kan koppla det här mot vad det vill kallas för identitetspolitik, för att så fort du säger det här, vi afrosvenskar eller vi muslimer eller vi romer och så vidare, man blir på något sätt pekad som identitetspolitik. Just det. Och identitetspolitik är ju politik där gruppers organiserar sig politiskt efter upplevda egenintressen. Jag brukar vara väldigt tydlig med att understryka att i den meningen så är nästan all politik identitetspolitik. Om man tittar på hur politikerna resonerar inför varje val
så tittar de ju sig omkring och ser på samhället som olika väljargrupper eller constituencies, som att vad ska vi ge till medelklassen, vad ska vi ge till barnfamiljerna, vad ska vi ge till villaägarna, vad ska vi, och någonstans i allt det där finns också, vad ska vi ge till vita människor? Alla de här grupperna, beroende på hur man vill kategorisera sig, är identitetspolitiska. Du kan vara villaägare och svart och definiera dig i vissa politiska sammanhang som villaägare och vill ha sänkta fastighetsskatter. Du kan också i andra politiska sammanhang där det är relevant, till exempel kring din satki här, till exempel kring hur du diskrimineras på arbetsmarknaden och så vidare, definiera dig som svart och ha vissa intressen kring detta. Varför det blir ett sådant moralisk indignation just när det kommer till hudfärg, som är en av de mest relevanta sociala kategorierna för människors livsutfall. Det visar på hur makten spelar in här. Va? Och jag vill liksom knyta an till din tidigare fråga också. När vi pratade, när jag nämnde det här med att det ses som en moralisk fråga väldigt mycket av vita människor. Mm. Där är inte oskyldigt. Du vet, när vi vill tillmötesgå de här känslorna och be om ursäkt för våra krav och så vidare, måste vi förstå att det är inte oskyldigt. För det där är en del av de strategier som används för att vidmakthålla den ordning som råder. Mm. Jag säger inte att vita människor cyniskt reagerar på det här sättet i en så här kalkylerad sätt att reagera. Men det är ett kulturellt mönster som upprätthåller den rådande ordningen. En internaliserad förståelse om hur världen ska se ut eller hur det ska fungera. Precis. Vilka som står högst upp, vilka man ska sympatisera med, vilka man ska tänka att de är inte tillhör och så vidare. Som gör det omöjligt att adressera frågan om rasism och därmed bevara status quo. Jag kan säga i motsats till det blir jag alltid lika fascinerad över att kunna se hur till exempel män som kategori, säger vita män idag, att det är ganska mycket på modet att hävda sina manliga, privilegier, utan att hävda att man har manliga privilegier och mena sig vara medveten om detta. Mena att man har ett ansvar att bekämpa könsmaktsordningen. Det är liksom, jag ser inte att alla män verkligen gör det här, men det är på modet att säga det här. Det finns inte någon manlig politiker som inte kallar sig feminist och erkänner alla de här strukturerna och så vidare. Mm. Men när man pratar om rasmaktsordningens strukturer så blir folk plötsligt chockade och säger, vadå rasism? Vi skulle aldrig kunna härbärgera sådana tankar eller känslor eller idéer. Och vad vi säger, det är precis som med könsmaktsordningen. Men varför tror du det? Vad är det som gör att... Vet du vad jag tror? Jag tror att till skillnad från andra sådana här maktordningar som nu man börjar liksom ta in och acceptera, som till exempel den kring HBTQ-frågor och så vidare, så frågan om ras, den utmanar den rådande ekonomiska ordningen. Den är så materiell som den kan bli. Om man skulle skapa social och ekonomisk rättvisa i Sverige med avseende på ras eller hudfärg, och i världen för den delen, för det hänger ihop, då skulle så många som har och lämna ifrån sig, och så många som inte har kunnat få. Och för att det här inte ska hända så behöver man skapa alla möjliga kulturella, vetenskapliga, sociala blockeringar som ska legitimera att den ordning som vi har faktiskt fortsätter. Och jag tror att det har med det att göra. Så det är absolut inte oskyldigt, utan det här är någonting som man med all rätt ska reagera kraftigt på som rasdiskriminerad person. Alltså, det där okej. När det gäller könsmaktordningen, de här höguppsatta eller framförallt vita män, eller åtminstone en medelklass och övermedelklass och vita män som innehar de här ganska social makt, kan man säga, kan säga, ja men visst, alltså jag ska ge plats åt kvinnor och så vidare. Samtidigt som ska vi gå och be, snälla, tänk på det. Alltså, förstår du det här? Snälla, kan du vara lite snällare och känna att du är vit och har privilegier? Mm. Eller ska vi helt enkelt bygga en politisk bas för att göra politik på det här? Mm. För att plötsligt hamnar vi att, alltså, ska vi be? Mm. Du pratar strategier nu. Ja, men det är viktigt. Och det är inte bara en strategisk fråga, utan det är nästan en filosofisk fråga.
Och det är en fråga om hur vi ser på oss själva. Och jag tror att alldeles för länge så har människor som inte är vita fostrat till att se sig själva som historiens patienter. Mm. Vi är antingen offer eller någon som vita människor räddar. Oavsett vilken roll vi har så betyder det att vi ska vänta. Och så ska vita människor göra någonting med oss. Mm. Och många tycker att det bästa kanske är att väcka vita människors sympati. Eller på något sätt få deras medgivande för det ena eller andra. En del av oss tror att vi måste bli aktörer mer i historien själva. Inte för att vi inte har varit det, men att vi tar saken i egna händer. Mm. Oavsett vad vita människor tycker och tänker om saker. Så är det en rättighet att stå upp och politiskt kämpa för vad man nu vill kämpa för. Sen kan vita människor kalla det identitetspolitik. Sen kan vissa människor kalla det extremistiskt. Eller precis. Olämpligt. Eller som många ofta säger, det hjälper inte oss framåt mot en färgblind värld. Eller vad det kan vara. Men vi har ändå rätten att göra det här. Och vi bör göra det om det är så vi tror att vi bör gå framåt. Mm. Och det är jag helt övertygad om. För att jag tycker att historien, om inte annat, lär oss det. Att precis. Makten har väl aldrig gett ifrån sig någonting. Utan att man har ställt krav på den att göra det. Och en liten grej till gällande just det här könsmaktordningen och kanske de här männen som säger ja, visst. Men det är på grund av att det finns en bas av vithet inblandad i det där. Att de säger ja, de vita kvinnorna kan komma in och vara med oss till en viss punkt. Ja, och vi ska inte heller förringa de vita kvinnornas kamp här. För att det var inte så att vita män gav det här till dem frivilligt. Utan det har ju föregåtts av en otrolig kamp. När man studerar historien och ser att det fanns vita kvinnor som gav sitt liv åt den här kampen. Mm. Som blev martyrer i den här kampen. Och vita kvinnor som kallades terrorister för saker de gjorde i den här kampen. Som ju var visserligen olagliga, utomparlamentariska. Då förstår man ju att det här är ingenting som kommit gratis. Mm. Och som ofta, det är ju så med makten, det är att den är ju, det finns en dialektik till det här. Den ger och den tar och den måste ju alltid förhandla. Och de som kräver saker kan man säga, okej, då ackommoderar vi er lite grann på bekostnad av de här och exakt. Så vidare. Så att det är fascinerande att se hur långt man har kommit tycker jag. Med vilka strategier som finns. Och framförallt kan man lära sig av strategierna som har varit i huvudsak militanta. Mm. Och som alltid när makten börjar tillmötesgå saker lite grann så försöker de skriva om historien och framställa det som att det inte var militans som gett någonting. Utan det var diskussioner bara. Vi kan lära oss mycket där, tror jag. Men låt oss gå, alltså vi har kommit lite ur identitetspolitik som kärnfråga här. För att alltså, det hörs hela tiden via media, politiker etc. De skuldsätter varandra för att höger säger men det är på grund av er som det finns, alltså till vänster. Mm. På grund av vänster som finns identitetspolitik och sen vänster säger nej, men det är på grund av den nyliberalismen och det är ni som har skapat det här. Vad hände då? Alltså, vad är det som händer mellan vänster och höger gällande identitetspolitik? För att plötsligt är det någon som en skällord hade blivit. Ja, jag tycker det här påminner oss om någonting som vi kan lära oss återigen av kvinnokampen. Och det är att man inte kan ta något politiskt läger för givet. Jag tycker att det har skett en fullständigt moralisk kollaps i vänstern här i Europa och i Sverige. Och också den här svagheten att man hela tiden accepterar högerns beskrivningar av verkligheten och de ord och begrepp de lägger på det. Så när högern säger att det här samhället håller på att gå åt skogen på grund av identitetsvänstern, alltså identitetspolitiken som vänstern har släppt fram efter de har tillåtit eller de har allierat sig med alla möjliga bruna massor från svarta till muslimer till jag vet inte vad och de får komma med sina agendor och därför så reagerar folk med att överge vänstern. För det första är det inte ens sant. Vänstern har aldrig varit speciellt tillåtande för den formen av olikhet utan tror väldigt mycket på en uniform klassanalys. Och de har inte varit mer multikulturalistiskt präglade än höger eller liberaler. Som dessutom är ganska den vänsterländska vänster, låt oss säga. För det finns en vänster i den globala syd som är väldigt medveten
om utmärkt, det. Utmärkt, utmärkt. Så att, men det är ju för att också den vänstern, där finns det ju människor som inte är vita i den vänstern och har makt. Mm. Precis som det har kommit kvinnor in i vänstern och tagit sig makt i vänstern och påfört den feministiska agendan på vänstern där det nu tas för given. Men jag vet att det var en kamp där också. Mm. Men i alla fall. Så då, när högern säger ni har accepterat identitetspolitiken, som är egentligen all politik, då säger de, åh gud, ja, vi har gjort det, vi har gjort ett misstag. Och så börjar de kasta på varandra inom vänstern och säga, vi har accepterat identitetspolitik och därför vi inte får några väljare och därför det går under. Vilket är helt absurt. Och det här att kalla våra krav på rättvisa för, jag har inga problem om man kallar det jag gör identitetspolitik, men jag tycker ändå det är ganska absurt när saker som gynnar vita människor, som man då lika gärna skulle kunna ha vit identitetspolitik, ROT och RUT-bidrag, privatiseringar och avregleringar. Det finns inga svarta bruna människor som gynnas av det där. Mm. Va? Det kallas inte för identitetspolitik. Men våra krav på rättvisa, det vill säga att inte bli styrmodligt behandlade av rättsväsendet till exempel, det vill säga att inte bli diskriminerade, det vill säga att få lika lön för lika arbete, det är plötsligt identitetspolitik när svarta och bruna människor hävdar det. Jag tycker det är fullständigt moraliskt bankrutt av en vänster som accepterar de där problembeskrivningarna. Varför tror du att det är så att vänster inte kan, alltså åtminstone det västerländska och låt oss säga här i Sverige, den svenska vänster som har väldigt svårt att ta till sig just erfarenheterna från förtryckta grupper, särskilt förtryckta i Sverige. Visst, de stödjer det rent moraliskt, men i kampen är det ibland väldigt, väldigt svårt att hitta dem. Oh. Faktiskt, det är ju sant som du säger. Alltså, i den vita vänstern finns det en hel massa fina människor alltså, som stödjer det vi vill göra rent moraliskt. Mm. Men sen så kommer man ju tillbaka på, man får kalla det, demokratins dilemma. Och det som politiker faktiskt håller på med. Och det är att de kämpar på en marknad om röster. Och du är aldrig bättre än den senaste opinionsmätningen. Och när... jag vet att vit överhöghet är en av de mest potenta mobiliserande politiska krafterna som finns. Och när vänstern ser hur det här används, hur det flörtas med, inte bara av sverigedemokrater utan även folkpartister och moderater och sossar, jag menar, Ygeman bakom lås och bom, ordning och reda. Ja, ja. Då tänker de också, vad ska vi göra? Hur ska vi reagera? Och när du skrivs ner i de här medierna då, så där vi har våra proffstyckare som är journalister, som är vita, som ska berätta när en politiker är bra eller dålig. Och de är aldrig bättre eller sämre än senaste opinionsmätningen. Och väljarna kan aldrig ha fel. Vita väljare kan aldrig ha fel. Om vita väljare vill ha rasistisk politik, varför har de inte fått rasistisk politik? Ja, då får man det här att de faller till föga. Istället för att mobilisera bland utsatta grupper, istället för att ha en politik som de tror på, agitera för den. Men visst är det konstigt. Alltså jag fortfarande inte kan förstå att vänster inte kan mobilisera bland folk som är förtryckta, som bor på fattigdom, eller i fattigdomen. Hur kan det komma sig? Jag vet, Adrian, men för 100 år sedan så trodde människor att Europa inte skulle kunna gå ut i krig, för att varför skulle arbetare i Tyskland och Storbritannien börja kriga med varandra när de hade sina gemensamma klassintressen? Sen så slog de på krigstrumman och pratade om nationalism och de gjorde si mot två mot oss, och helt plötsligt var alla människor ute och de har aldrig varit så entusiastiska över någonting, inte ens över klasskampen. Så att det är någonting med den här nationalismen som går över styr i nativism och liksom vithet först grejen som är otroligt potent, och det ligger så nära till hans som politiker som ju ska locka röster att flörta med det där. Och ibland så, du vet, man brukar säga så här, förstår de själva hur farligt det är? Förstår de själva vilka krafter de väcker till liv? Förstår en sån som Jan Björklund när han säger att alla kvinnor som bär slöja bär på symboler för kvinnoförtryck? Förstår han vilka farliga krafter han håller på att väcka till liv? Att de kommer hoppa på de här kvinnorna och ta sakerna i sina egna händer och
och liksom avslöja dem och vilka fascistiska idéer och krafter. Men i slutändan, om de här krafterna kommer till makten eller väcks, så är det inte Jan Björklund som får ta smällen för det. Nej. Det är ändå vi i slutändan. Precis. Det ska man inte glömma. Nej, det ska man inte glömma. Och man ska inte heller glömma att, alltså, att högern är en del av det stora problemet som du såg igen, tidigare. Alltså det är deras berättelser som gäller som verklighet. Mm. Och någonstans vänster, åtminstone vänsterblocket och vänsterpartiet i detta fall, anpassar sig ganska väl till en sån berättelse. Och där vill jag komma in lite som sista fråga, 5 minuter bara. Politik i Sverige. Mm. Vad händer? Partier. Mm. Vi ser en avancemang av en väldigt fascistisk med nazistiska grunder parti som Sverigedemokraterna som präglar deras politik präglar andra politiska partier som Socialdemokraterna, Moderaterna som har velat närma sig olika policies bland liberalerna. Bland Center och så vidare. Hur ser du på den politiska kartan idag? Och vad tror du det kommer att hända? Och i så fall, vad ska vi göra? Det är oerhört svårt att titta in i framtiden. Även om jag tycker att det finns anledning att vara bekymrad. Men först och främst, för att förstå det som händer i Europa och västvärlden idag, så tror jag att man måste titta lite historiskt. Alltså, vi har haft en tid sedan i alla fall andra världskriget där vita människor bara fått bättre och bättre. Och i den koloniala ordningen som rådde skulle jag i alla fall vilja säga att vita kapitalister delade lite en hel del av frukterna av imperiet med arbetarna i väst. Som fick högre löner, som fick det bättre. Mm. Det fanns till och med en utjämning av rikedomarna. Mm. Men efter 70-talets kris, där, ekonomiska kris, och när Europa började söka efter andra lösningar och landade i Thatcherism och nyliberalism och så vidare. Och deras kapitalister som, eftersom allting avreglerades, kunde fritt kasta sitt kapital. Precis. Till vänster och höger. Svek sitt avtal med de vita arbetarna och liksom murens fall, alla de här östeuropeiska arbetarna som kom in och sen Asien som hela världens fabrik. Och nu finns det inga, som man säger i USA, no more good jobs left. Mm. Inga mer bra jobb för vita människor i tillverkningsindustrin. Så att det har verkligen hänt någonting där som är chockerande för vita människor. En kategori människor som har fått det bättre och bättre, som har haft en vana vid att befinna sig liksom på liksom, de skapelsens krona och arbete. Och nu så ska de anpassa sig till att vara som alla andra ungefär. Mm. Som arbetare var som helst. Konkurrera med indiska arbetare eller ugandiska arbetare eller vad du vill och leva deras liv. Och då finns det 2 sätt att hantera det. Antingen tar man kontroll över ekonomin igen i någon mening. Produktionskrafterna och hitta en suveränitet där, vilket det inte finns något politiskt parti som riktigt vågar eller kan göra. Vilket det skulle innebära en socialistisk demokrati. Ja, precis. Mm. Eller så tar man kontroll över kulturen och säger det här är white man's country. White is right. Vithet går först här. Här gäller vår religion. Här gäller våra värderingar, här gäller vår litteraturkanon. Och de som inte passar sig, de som begår brott, de som inte bekänner sig till våra värden och ideal, de sparkar vi ut. Och hittar någon slags tröst i det där ett litet tag till. Och det är i alla fall mobiliserande för demoraliserade människor. Och det är det vi ser. Men det är klart att jag tror att framtidens lösningar kommer mer och mer, alltså den här globaliseringen som man kallar det, som hittills bara inneburit liksom globalisering av kapital och inte riktigt kapital. Människor. Den är ändå en process som inte går att backa. Så jag tror att framtidens lösningar kommer att vara globala. Så det handlar någonstans om globalt, hur ska människor ta itu med det här med produktionskrafterna, ta itu med det här med den destruktiva formen av kapitalism. Hur ska de hantera det? Det måste bli gemensamma lösningar och
då måste vita människor kliva ner och vara på samma nivå som alla andra. Är de beredda att hantera det? Är de beredda att vara som vilka som helst andra människor i världen? Det är fascinerande, spännande att se hur det här ska gå. Vad tror du om det? Jo, men vet du vad? Jag tror att till slut måste de göra det. Alltså, vi har ju sett alltså svarta människor i amerikanska, eller vita människor i amerikanska södern accepterade till slut av segregeringen. Vita sydafrikaner accepterade till slut. Men mycket blod gick igenom. Ja. Du menar om det kommer bli oblodigt? Det kan inte jag säga någonting om, Andrea. Nu vet jag att det är i sådana sammanhang jag börjar säga, men jag tror att det kommer bli oblodigt, allt kommer bli bra. Men jag vet inte. Jag vet i alla fall att det kommer inbegripa en kamp. Kampen måste inte vara blodig, men den är ändå tuff. Nej, men som det var i Sydafrika eller södra USA. Men alltså, inget system är för evigt. Nej. Det kallas modernitet, eller det kapitalistiska paradigmet och det rasistiska paradigmet, är 500 år gammalt, och jag vet att det finns många nu som spekulerar i kapitalismens fall är nära anstående, om det innebär ett fall för den rasistiska ordningen och rashierarkierna som introducerades ungefär samtidigt. Det återstår att se. Jag vill också understryka, jag vill inte ta någon politisk vänster-höger-position i min antirasism, utan jag är primärt antirasist. Jag kämpar primärt mot afrofobi, för rättvisa, för fullbordandet av, säg, den svenska demokratin och löftena som finns inbegripna i det. Men jag tror att vi kan inte analysera samtidigt de problem som finns i vår samtid om vi inte relaterar det till det ekonomiska system som vi har valt att ha för oss själva. Vare sig vi pratar om miljöförstöring eller hur mycket tid människor har för varandra, de relationer vi har, vilka typer av utbyten vi har, eller allting verkar nu vara marknadstransaktioner eller rasism. Mm. Så det är därför jag uppehåller mig väldigt mycket vid kapitalism. Kitimba Sabuni, tack så hemskt mycket för det här. Tack så mycket själva.